Hej. Det här är tyvärr lite av en allvarlig video. Det är någonting ganska jobbigt som har hänt. Och jag tänkte att det kanske var viktigt att jag diskuterar det här i ett öppet forum och så ärligt som möjligt. Så att ja, men vi kan föra en bra dialog kring det hela. Och jag ska göra mitt bästa att ta ansvar i den mån som jag tycker är rättvist. Det har uppstått lite av en kontrovers, tyvärr. Det här är någonting som jag har sett på flera ställen. Såklart här på YouTube. Där jag naturligtvis är väldigt, väldigt aktiv. Jag lägger upp videor nästan varje dag. Och jag har sett det här i kommentarsfälten. Alltså flera hundratusentals kommentarer som bara ramlar in nonstop. På andra sociala medier också. Instagram och Facebook. Diverse olika 75-åriga tanter, eller jag menar kvinnor, i sina bästa år, som har lämnat kommentarer och dessutom startat en hatgrupp som jag försökte gå med i under en pseudonym. Men de insåg visst att det var jag, för att jag råkade ha en profilbild som var mitt ansikte. Och inte nog med det, det är också på Twitter. Där, inte för att jag använder sidan, men jag kan bara utgå ifrån den med tanke på namnet. På Reddit, på min sida, eller det är inte min sida, det är ett forum som heter Maya Cringe. Och det kan jag ändå hålla med om att jag är, men inte just i det här tillfället kanske. Fler sidor, det är Luna Storm, det är Hub Hotel, det är spray, det är skunk, det är klassiska sidor som Gmail, Hotmail också för den delen, MSN, KP-webben. Ja, listan bara fortsätter. Och jag har inte tagit för någonting som jag har lite svårt att förstå var det kommer ifrån. Jag kan fortfarande se resonemanget, men jag vet inte om jag håller med om det narrativ som har byggts upp kring just detta. Ja, de senaste veckan så har det talats ganska mycket om att jag har snackat skit om fåglar. Jag skulle aldrig i mitt liv vara så grym mot nästan det vackraste som Gud har satt på denna jord. Inte, halleluja, amen. Inte för att jag är kristen, men jag tänker att det kanske är bra att uttrycka någon sorts tro och hopp. Och det här har skadat mig. Det har skadat min familj. Jag har fått minst 10 tummar ner på på videon där den här diskussionen uppstod. Och jag tror bara att det handlar om ett missförstånd. Ursäkta för det lite oväntade klippet. Min telefon fick slut på utrymme. Och vad svårt det var att få kameran. Jag kanske får göra. Kanske så här. Ja, nu syns jag. Nej, som sagt, det var inte min. Jag förstår vart ifrån förvirringen kanske uppstod. Det hela kommer ifrån min mycket populära och långvariga serie Fågelranking. Den har gått i, ja, jag tror 50 episoder i det här laget. Jag är väldigt stolt över den. Men på en av de äldre videorna där jag kanske var lite hård i tonen. Det var väldigt tidigt i min fantastiska karriär där jag har vunnit pris efter pris. Jag kände mig väldigt stolt över det jag har lyckats bygga upp och det community som också skapats nästan av sig själv runt det jag gör, och det fyller mig med tacksamhet varje dag. Men just den här videon, i den var jag nog kanske lite hård, och den humoristiska tonen som jag har blivit känd för, den var inte så välutvecklad på den tiden.
det var någon som lämnade en kommentar. Sa just att jag talar illa om fåglarna. De sa det på ett lite mindre trevligt sätt. De sa att jag snackar skit om fåglarna. Och det uppskattades inte. Och det är sällan jag får kommentarer på så gamla videor. Så det var lite av en överraskning. Och det måste bara ha skett någonting underligt. Där andra människor såg det här. Eller om personen som lämnade kommentaren också laddade upp den någon annanstans. Eller skrev ett pip om den här videon och anklagade mig för just det här fruktansvärda beteendet. Som om det var sant så skulle jag skämmas för det, men nu är det ju inte sant. Jag älskar varenda fågel på denna jord, och ja, vissa utav dem är fula, vissa utav dem är fula, men det är människor också. Vissa människor ser ut som skit och det är inte deras fel, och jag älskar dem lika mycket det. För lika mycket för det. Så länge de inte är en sån där person som står jättenära på bussen. När man sitter ner och det är jättefullt och de står bredvid en. Och de så här, fattar inte att man ska vrida sig åt sidan. Så deras rumpa är i ens ansikte. Eller deras grev. Och jag är så här. Alternativt människor som inte tar sig sin ryggsäck. Eller så här, tänker efter. Så den är i ens ansikte. Jag brukar göra så här. När det händer. Eller människor som så här, går fram och tillbaka på trottoaren typ. Gärna för att de tittar på sin telefon. Eller som inte fattar att man inte går i mitten. Du uppfattar det kanske som att det finns plats på bägge sidorna. Men det gör inte det. Det finns inte plats. Och så är det så här. Jag vet inte. Nynazister och sådana personer. Det är inte heller personer som jag älskar. Inte heller personer med fula utväxter. Ja, håret. Alltså inte på kroppen. Annars i övrigt så älskar jag varenda människa på denna jord. Precis som jag gör med fåglarna. Även om de... Ja, förutom de fåglarna som har liksom fågelversionen av en ful utväxt. De kan helt ärligt... Jag hoppas att de utrotas. Ja. Men jag ville bara be om ursäkt. Ursäkt. För den smärta jag kanske åsankat. Jag skulle också vilja be om ursäkt för att jag inte drog skämtet gåsankat. Vissa människor, jag ska verkligen göra mitt bästa för att det här inte... Jag menar att det inte sker igen liksom. Det är ändå mitt ansvar mot alla mina följare, mot min familj, mot mig själv, att leva på ett etiskt sätt. Och i och med det också förespråka godhet och mänsklighet och medfolklighet snarare än liksom, jag har en historik också. Säga. Alla fåglar är värda någonting, och det någonting är väldigt, väldigt mycket. Förutom de fåglar som har fågelvariationen av en ful utväxt, för de kan brinna i helvetet.